För det är ju mycket snack om vaccin också. Och vet jag, jag är ingen expert på vaccin, alltså, absolut inte. Det finns de som är mycket, mycket, kan mycket mer om det här. Men jag tycker att om man har en infektion som där själva infektionen ger ett ganska dåligt immunförsvar, hur fasen ska man då kunna hitta ett vaccin som är bättre immunförsvar? Det känns sådär, så jag är lite deppig över det också, utan jag tror att det måste skaka på plats det här viruset så att det blir som ett av de här fyra andra coronaviruserna som vi har. Jaha, men då är det tredje gången jag får äran att hälsa på hos Anders Nystedt som är smittskyddsläkare i Norrbotten. Så är det. Som du har ju egna såna här tegnelliska presskonferenser lokalt här i. Ja, ja, har jag ju noterat. Ja, en gång i veckan i alla fall. Ja, nu berättade du senast att du är både smittskyddsläkare med litet S och med stort S. Ja, det är jag som är smittskyddsläkare med litet S. Sen är det myndigheten som är smittskyddsläkaren med stort S. Så att det där är ju en källa till förvirring. Ja. Tycker jag. Att man kallar saker samma. Det som man har bedöpt om landstinget till regionen. Det känns också sådär. Men vänta nu. Vad är regionen egentligen? Ja, men du är chef i alla fall för ja, smittskyddet. Och då har du vissa befogenheter. Fattar du. Ja, det är myndighetschef. Så att vi är egentligen en separat myndighet från regionen. Då. Och så att även om vi ligger under det och det är de som betalar lönen till oss som jobbar på den myndigheten. Men vi har, vad kan man kalla det för, översyn på smittskydd. Både i regionen, alltså på sjukhusen och vårdcentralen och så vidare, men även mot kommunala vården. Och vi har tillsyn över restaurangverksamheter, även om det är miljö och hälsa på kommunerna som utför jobbet. Och då har vi så befogenheter också. Ja, men exakt. Även ner på individnivå. Va? Ja, du kan säga att vad händer om det är någon som du säger, du får sitta i karantän, men så är det den där tokstollen ut och svänger på stan. Och. Ja, men exakt. Det, vad precis. Kan du göra det då? Händer ju inte så ofta. Fängelse. Ja, det finns ju möjlighet. Eller får till, du alltså, väcka åtal? På, nej, det kan ja, du men inte exakt. Jo, men ja, det är helt rätt. Det är helt rätt. Va? Det är ju länsrätt som bestämmer, va? Men man kan alltså tvångsisolera personer och man kan hämta folk. Du kan folk på till eget bevåg sig. Ja, det är ju inte jag som får hämta dem förstås. Nej, men alltså, ja, men det provta liksom, ja, om det är någon som då inte, det finns något som heter förhållningsregler enligt smittskyddslagen. Mm. Så om man får någon av de här reglerade sjukdomarna så får man utav sin behandlande läkare då ett reglement att det här måste du sköta. Om man inte följer det. Då kan man då liksom bli anmäld till smittskyddsläkaren som i sin tur då kan ta, vad heter det, ja, juridiska steg och ja, men till exempel isolera en person, men det är ju otroligt sällsynt att det där händer. Men vi har ärenden, framförallt är det kanske ungdomar med klamydia och sånt där som inte riktigt vill göra som doktorn vill. Det händer att man hämtar dem för provtagning och behandling faktiskt, men det är ju sällsynt. Det som har varit det här med tvångsisolering, det har väl nästan aldrig skett i Norrbotten. Jag tror aldrig det har skett faktiskt. Men däremot i Stockholm, om du kommer ihåg i början på HIV-epidemin att då hade man något som hette gula villan där man kunde tvångsisolera och så. Jaha. Men sen händer det, ibland har det väl hänt att vi har hämtat något till sjukhus, kanske tuberkulos eller något sånt där som inte vill komma och som hämtar dem. Och så liksom, jag minns framförallt en gammal gube från norrut över som hade inte kom, och så till slut så skickades polisen för att hämta honom och så sen så lades han in på sjukhuset och så när han hade fått behandlingen ett par veckor där så ska han fara hem då. Nej, det ville han inte. Jag vill inte fara hem nu då. Nej, det var så fina flickorna här på avdelningen. Jag vill stanna ett tag till. Så det blev dubbelt det där. Ja. Nej, men vi har ju ganska hård smittskyddslagstiftning i Norrbotten, eller i Sverige menar jag, och vi har ju möjlighet att göra ganska stora inskränkningar på, vad ska jag säga, individens integritet och sådär, men vi jobbar ju nästan enbart med frivillighet.
i princip enbart med frivillighet. Men du kan om du vill stänga en restaurang till exempel. Ja, men nu, det här är ju, men det är ju ganska nytt va. De som inte liksom håller, ser till att det kommer ju ny skrift från folket med att man ska vara ha armlängds avstånd på restauranger och borden skulle stå för tätt och man får inte hänga i baren och sådana saker. Så att Stockholm har väl stängt några restauranger, har jag hört. Mm. I Norrbotten har vi inte gjort det, även om vi kanske har hotat med det vid ett tillfälle, men det var inte därför att man bröt mot de här reglementerna, utan det var mer att man planerade att ta en balans efter i studentfirarbranschen. Ja. Ja. Alltså, det kan ni glömma. Ja. Så är det nu och fingrar i käften här som... Ja, men det... Snusar, det är inget bra. Nej, det är inget bra, men vi är covidfria här i huset, så att du klarar dig, säger vi. Jag hoppas att jag är det också. Ja, precis. Jag klagar ju på att jag har fått så här ledvärk i fingrarna, men det var kanske veden. 9 kubikmeter ved, det brukar göra ont, inte bara i fingrar, utan brukar göra ont överallt. Jag tänkte viruset var ute efter min tumme här. Ja, just det. Jag har gått fel, jag skulle till lungorna. Det skulle jag, precis. Ja, just det. Ja. Ja, nej, 10 kubikmeter ved, det får man betala dyrt för om man ska hugga det själv. Ja, vi skämtar ju. Men det är allvar där ute. Jag har hört talas om... Ja, vi hade ju i kanalen här hade vi ju Johan Håkansson som berättade om hur jobbigt han hade. Nu klarar han ju sig, men jag har också en kamrat vars svärfar eller hur det nu var med släkt. Men det var han var väl inte så där jättegammal, han var under 70 år i alla fall om jag minns rätt. Svärfar, och som kanske, fast till. Det är det som jag tycker är bisarrt med den här covid-19. Ja. Han, precis som Johan berättade, så pignade han ju till. Och så ner i träsket igen. Och så pignade han till och tänkte, nu är jag frisk. Och då kom lungattacken. Ja, det och det var samma med den här mannen som jag fick berättat. Att nu kör vi och kom ur respiratorn. Ja. Och sen... Nu vill jag höra din läkaranalys av det här. Vad är det som pågår in i kroppen? Ja, men ungefär. Va? Det höll jag på att säga, skulle jag också vilja veta. För att det är ju en så enorm bredd på hur pass allvarligt sjuk man blir. Från att vara knappt ens märka av att man har det, till att man blir så här jättesjuk. Och också är det intressant det här som många berättar, att man blir sjuk och så friskar man till lite grann, så att det verkar gå väldigt mycket i vågor. Och så sen när man får det här, om man då har otur och hör till den här lilla procenten som får det här, att lungorna packar ihop, va, det är ju jättejobbigt och långdraget, och man ligger i respirator och kommer ur den, men det är ju inte klart då, utan då är det ju väldigt, väldigt lång rehabilitering efteråt också. Så att för en liten andel så blir det ju väldigt allvarlig sjukdom. Och varför en del blir svårt sjuka och en del inte blir sjuka alls, det är faktiskt märkligt. Men vad är analysen av det här att kroppen liksom plötsligt packar ihop? Vad är det som har hänt inne i kroppen då? Alltså, jag vet inte om det är riktigt helt klart, va? Men de här vita lungorna, det är ju oftast, åtminstone tidigare har man ju spekulerat, det är lite grann samma som man kan få vid influensa, va? Att det blir sån här, någon sorts immunologisk snedtändning, och att det blir sån inflammation i lungorna så att de blir stela och det bildas en massa vätska och grejer och sånt där, så att de liksom inte kan vidga sig som de ska när man andas. Så då behöver man ju hjälp med andningen och... Det är ju också ganska märkligt. Barn blir ju inte sjuka. Inte ett smack. Va? Det man tar influensa eller många andra luftvägsvirus på vintern, så är det ju ungarna som är någon sorts motor i epidemin. Men det här, så sjuka blir de inte, och jag tror inte de är särskilt smittsamma heller. Man ser inte särskilt mycket inom barnomsorgen och sånt där, personal där, att de blir sjuka. Jag har en dotter i högstadieåldern, så... Det verkar inte som att det är någon där som är... Nej, det är inte det. Och
Det där är ju ganska kul. Nu tappar jag spåret här, men vad är det som händer? Exakt. Jag försöker smita undan den frågan. Nej, men vi ska ta det här först, att man ser sjukskrivningsgrad hos förskolepersonal låg, va? Mm-hmm. Men det är för att ungarna håller sig hemma. Ungarna är friska. Så. Nej, men vad, alltså, jag tror att man vet hemma. Varför en del blir så där vansinnigt sjuka. Att barn inte blir sjuka alls, det har jag hört. Det ska handla lite grann om någon sorts receptorer som barn kanske inte har då i luftvägarna. Så viruset har ingenstans att fastna. Vilket ju också är lite märkligt, för andra coronavirus kan ju, så vitt jag vet i alla fall, smitta ungar. Så att Det är lurigt, va? Och så just det här att just bara äldre, va, som blir, eller bara, det var ju överdrift också, va, men vi har ju nästan bara äldre, va. Jag tror att vi har, är det två i Norrbotten under 70 som har avlidit, va, så, och medelåldern är en bra bit över 80, va, så att det är väldigt mycket, jättefarligt för äldre. Sen är det svårt sjuka för en del yngre också, så att man blir sjuk länge och kan behöva sjukhusvård och IVA-vård och sådär. Men annars är det ju nästan... Vad är medelåldern i Norrbotten av de som har dött? 81 år? 81 år drygt, ja. Och det är ganska högt. Ja, det är ganska högt. Va? Och man ser också... Det finns ju många följdfrågor här. Men vi håller oss kvar i det här med kroppen. För att det jag har kunnat läsa mig till och ta del av är ju att det angriper de här ACE-receptorerna i lungorna. Och en teori som, det är inte bara då, en teori försöker gå vidare med, ja, lungorna mår ju dåligt och blir vita, så att säga. Men att det också har, får jag använda uttrycket, fuckat upp syretransportsystemet i kroppen till cellerna. Det vet jag inte. Är det så? Det har jag inte sett. Ja, just det, du menar att... Ja, det där är ju för avancerad fysiologi för en enkel smittskyddsläkare från Norrbotten. Ja, men jag kan ju liksom förstå tanken med att okej, lungorna blir väldigt angripna, men vad händer sen, så att säga? Vad är den sekundära effekten av att lungorna blir angripna? Så, som jag har förstått det, så även är det ju... Om man klarar lungorna så kanske det har liksom hänt grejer i kroppen som har... Ja. För en del får väl blodproppar också? Ja, det är det. Men på fråga A så svarar jag tror inte det, för att jag tror att det är mer syrgasutbytet i lungorna som krånglar. Sen att blodet kan segla runt i kroppen och skicka ut syret dit det ska, det tror jag fungerar, utan jag tror att det är mer det här att just utbytet i lungorna, de är förstelade, va? Så har jag förstått att problemet är. Sen är det det här med koagulationen. Och att man kan få blodproppar i benen och man kan få blodproppar upp i huvudet och som släpper, va, och ger neurologiska problem. Det finns ju flera andra svåra infektioner, blodförgiftningar och även en del virusinfektioner som kan ge, det heter DIC, disseminerad, inte vad som, koagulation eller sånt där. Det är ganska vanlig komplikation till svåra infektioner och intensivvård. Så att man ger ju, tror jag, till nästan alla patienter blodförtunnande, sådana här varavgift och grejer. Det finns väl andra mediciner. Men orsaken är svår att veta om det. Ja, alltså just det där, det där är ju otroligt komplicerat, den inflammatoriska kaskaden. Det är ju liksom fotosyntesen på löv och växter och sånt där. Det är bara blaha. Det här är ju jättekomplicerat. Jo, just det. Man höll på att klia sig i huvudet och försökte lära sig det där när man gick på universitetet. Det kunde man väl ungefär då, va? Men det var för länge sedan. Jag har glömt bort. Ja. Eller hur? Ja. En intensiv, ska snacka med någon intensivvårdsdoktor. De kan det där mycket bättre än jag. Ja, just det. För det är en av frågorna också. Ja. Den är lite provocerande kanske. Men får patienterna rätt behandling när de kommer in på IVA och sådär? Ja, men det tror jag nog. Det tror jag. Alltså, tillståndet i sig är ju inte okänt, va? Och
Jag menar, som jag sa bland annat på influensa, vissa svininfluensan hade ju det där som en komplikation ganska vanligt. Och för några år sedan när vi hade en ganska allvarlig säsongsinfluensa efterföljande till svininfluensan så var det ju flera stycken som drabbades av det här tillståndet. Och jag tror vi där ett tag hade vi 3 patienter. Vad är det, 2015-16 som låg i sådana ECMO-behandling och så. Va? Så att det är ju inget okänt tillstånd och då tror jag att inte sivårdsdoktorerna vet precis hur man ska göra. Så att det är vår specifik behandling för infektionen, det finns ju inte. Det har vi också pratat lite grann om. Det var ju klorokin, var ju lite grann från början. Det har ju blivit pannkaka utav det. Och så. Ja, berätta om vad... Remdesivir och allt vad det heter. Va? Ja, just det. Men remdesivir såg jag att nu skulle ju EU försöka rusa igenom. Jag tycker de borde ha gjort det för länge sedan. Ja, det går ju vansinnigt fort. Samtidigt så måste man ju också vara ömtålig över att hur lovande är det där egentligen. Den kinesiska studien visade ju inga fördelar mer och den amerikanska studien kanske. Va? Men då, om jag förstod det rätt på det jag läst så ska man vara tvungen att sätta in behandling väldigt tidigt i förloppet för att få effekt senare. Va? Mm. Och då har man alltså en sjukdom som... utav 100 stycken som blir sjuka så är det bara en som blir svårt sjuk. Så då måste man behandla 100 stycken med intravenös remdesivir för att påverka förloppet för den här sista, han som blir svårt sjuk. Och ändå är det osäkert. Och så kostar det 45 000 kronor per behandling och så måste man behandla 100 stycken för att påverka åtminstone lite grann den här som blir sjukast. Kanske påverkar så att jag vet inte, det är ju ingen sån här, det är ju inte som penicillin, om du får lunginflammation, du får en burk penicillin utan är ju frisk på ett par dagar. Mm. Så är det ju, sån bra medicin är ju inte det här. Jag undrar om... Men klorokinet då, det har åkt ut? Nej, men det har väl åkt all världens väg. Det har ju kanske inte visat sig alls ha någon större effekt. Det var ju lite grann mer inte det rent att man specifikt behandlade infektionen, utan där var det väl mer att man förändrade miljön i cellerna så att viruset inte skulle trivas och sånt där. Så att jag vet inte, men det är väl helt borta, det har man helt slutat med tror jag. Och det var ju det här med ACE-hämmarna i medicinen där som man också hade lite funderat på, om att de som hade ACE-hämmar, medicinering mot högt blodtryck eller för hjärttillstånden och sånt, att det skulle vara farligare för dem att man hämmade med mediciner så skulle det bli ännu farligare med den sjuka. Men det har man inte heller riktigt, tycker jag, kunna visa, utan det man rekommenderar ju fortfarande folk att fortsätta äta sina ACE-hämmar. Det är farligare att få hjärtinfarkt. Ja, just det, för att den här diskussionen som har varit om högt blodtryck är en riskfaktor. Det har jag väl hört också sägas att ja, det kanske är så att många av de som blir svårt sjuka råkar också ha högt blodtryck. För det får man ju jättegärna när man blir äldre och så vidare. Det finns ju flera riskgrupper och Socialstyrelsen satte ihop en lista på den där jag sett. Jag vet inte om den är publicerad än, men det är ju liksom ungefär halva befolkningen alltså den enda, om man ska säga riskgrupp för död, va, så finns det ju en enda och det är hög ålder. Det är liksom bara hög ålder. Ju äldre man är desto farligare är det absolut. Va? Och det, givetvis många komplicerade sjukdomar och sånt där gör ju också saker och ting. Alltså en helt frisk 90-åring, det finns ju sådana. Det är mindre risk för en sån att dö än för en som har massor med sjukdomar. Men hög ålder är absolut den enda stora riskgruppen. Sen det dör ju yngre människor också. Och då finns det oftast någonting i ryggsäcken. Ja, så är det. Och diabetes eller högt blodtryck eller hjärtkärlsjuka. Men när vi nu tittar på Norrbotten då, så säger du att medelåldern på de som har dött här, det är inte så många. Vad är det? Jag har en siffra i min kunskap. Jag var 33 innan helgen. Vi får ju lite dåligt med rapporter under helgen. Så att det är fortfarande 33, men det var i fredags. Nej, i torsdags också. Ja. Och medelåldern på de var 81 år. Då är ju följdfrågan, är det någon överdödlighet i den här gruppen? För jag menar, är man 81 så är man ju ändå 81. Ja. Ja, det är säkert, va, och det är ju ett sätt som vi kommer också att kunna mäta
mäta hur många som har avlidit i covid senare. För att som det, framförallt från början så provtogs inte alla. Exakt, då kan man ju se. Va? Och jag minns det var ett Säbo som tyckte att ja, vi haft flera, för vi hade några fall där och det här var ju obehagligt. Men som också tittade på statistik bakåt i tiden som sa, ja men det är ju faktiskt ingen skillnad på hur många som dör. Men jag såg på ett länsnivå var det Socialstyrelsen som räknade på det där, eller var det någon? Det var någon annan federal myndighet som tittade på överdödligheten, och det är faktiskt så att vecka 14, 15 och 16 så är det de veckor som, där det hade dött flest norrbottningar under hela 2000-talet, så att det är en viss överdödlighet. Ungefär, och kanske lite värre än under influensa, säsongsinfluensa. Då dör det också ganska många gamla människor. Mm. Så att det här kommer nog bli värre vad det gäller att ta folk av dagar än en säsong, vanlig säsongsinfluensa i alla fall. Om vi återvänder till det här med skolbarnen. Och, jag har ju en flicka i gymnasieåldern också. Och jag satt och pratade med några av dem här över köksbordet. Och ingen av dem har ju någon kompis som är sjuk eller... De har inte hört talas om någon i deras ålder som är sjuk. Nej. Nej, det är ju alla det är ju stängningen av gymnasieskolan, är det? Ja, exakt. Ja. Alltså, jag tror väl att det är bra, det sagt, men alltså, jag tror att det är en av de här åtgärderna som kanske som har gjort nytta, men kanske inte jättemycket nytta. Och det är väl, jag tycker väl att det är lite så där tveksamt, men och har kanske lite Stockholms perspektiv på det där, men det är klart att när det gjordes så då visste vi ju inte vad vi vet nu. Det är ju alltid skitlätt att veta bättre. Ja, efter, så att, ja. Så där. Va? Jag skulle väl tro att små barn, jag undrar hur pass smittsamma de är, för att det smittade kan de ju bli givetvis, men om det inte fastnar och det liksom det blir så att de får en infektion själv så att de kan hosta på sin mormor och morfar, så tror jag kanske inte att de är någon större bov i smittkedjan. Och jag tror att säkert lite mer vuxna barn kan säkert ha en del i smittspridningen, så att så möjligen kan det här att man stänger gymnasieskolor och högskolor och universitet ändå ha en liten påverkan på smittspridningen i samhället. Och ju större smittspridning i samhället man har, desto större risk är det att de här som är i risk med kroniska sjukdomar, yngre människor, men också då förstås de äldre, får sen släng av sleven och blir sjuka då. Så att kanske, men jag skulle nog inte tycka att det var jättetråkigt om man tänkte sig att öppna gymnasieskolor och högskolor så här i spurten samtidigt. Man kanske låter det vara också, för att det dämpar ändå lite grann vad ska jag säga, rörelserna i samhället och risken för spridning. Men det är så där. Den stora grejen som kanske bommade lite grann också från början i hela Sverige, det var ju det här att skydda gamlingarna, va? Och framförallt de som är svårt sjuka eller äldreboende och sånt. Därför att vi ser ju, det är ju liksom 2/3 av de som har dött i Norrbotten har ju antingen hemtjänst eller hemsjukvård eller kommer från äldreboende och sånt där. Där, nu kommer Woben. Nu kommer Woben in där. Ja. Det är lite underhållning. Ja, men ungefär. Mm. Ja. Annars har det varit roligt och, för att byta spår helt och hållet och titta på dig och titta på Tegnell och på de här presskonferenserna. Där jag upptäcker att just från smittskyddet så pratar ni som människor. Ja. Ja, vi är ju det också. Ja, men... Sist jag tittade efter så såg det så ut i spegeln. Ja, ja, men eller hur? Man har ju kanske en bild av hur man ska vara. En doktor ska vara på det där viset. Eller en präst ska vara på det där viset. Eller hur? Ja, just det. Jag har jämfört det med, vad heter hon här? Johanna på Socialstyrelsen. Vad heter hon? Just det, Sandlita. Ja. Någonting. Jag blir...
Ja, men hon är inte lika kul som Tegnell och Johan. Nej, men hon låter så konstig och tillgjord. Jaha, tycker jag. Ja, okej, du menar att hon är lite mer byråkrat som, kanske. Hon pratar som om det vore uppläst från ett sånt där. Men tänk om hon ser det här. Protokoll. Kanske om hon blir ledsen. Då kanske hon blir ledsen. Ja, men vad, då säger jag till henne då. Var med dig själv. Ja, just det. För, ja. du och Tegnell, ni är ju som ni är. Ja. Vad tror du det beror på att ni vågar liksom vara människor? Ja, exakt. Ja, ja. Nej, jag visste inte. Det, jag tror att uppdraget som smittskyddsläkare är väl rätt mycket att kommunicera, va? Det man ska kommunicera med folk, precis som jag sa från början där, att vi tar vi ju till tvångsåtgärder särskilt ofta, utan vi försöker snacka med folk, och det är ju liksom hela vägen, det är ju de som missbrukar som har fått hepatit och sånt där. Vi försöker ju snacka med dem. Så det är ju liksom anledningen till att vi gör det, ju att vi ska hjälpa dem. Och vi kommunicerar ju med restaurangägare också som kanske liksom restauranglortiga duken säger nu får du skärpa det och sådana saker. Alltså, så att det är ända från individer till att snacka med myndigheter så är det väl bra att kunna prata som folk. Jag vet inte om jag kan det, men jag tror det. Mm. Och nästa teori då, det är ju att du och Tegnell och gänget, ni har ju tagit över prästens roll. Ja, det där är ju gammalt, va? Att det kommer jag ihåg redan från, tror jag, 90-talet, att vi pratade lite grann med några kompisar som inte var inom sjukvården om det här med kristendomens tempel och friskendomens tempel. Mm. Och det är liksom överste prästen på sjukhuset som man kommer och man kan få absolution. Och är man riktigt troende så kan man få penicillin. Man kan få till och med lite hand på längre. Ungefär, ja, precis. Ja, hur är det idag då? Nej, men det finns kanske något som saknas hos människor, det här med ha något att lägga över lite ångest på. Det kan nog vara så. Men så att sjukvård och att vara doktor, det är ju inte bara naturvetenskap, utan jag tror att det är ganska mycket humanism också i att vara en bra doktor. Det vet jag inte nu. Men det är också... Jag är ju byråkrat mest, så att jag har ju inte så mycket patienter längre, så att jag sitter ju mest på kontoret och stämplar papper. Men du har väl haft en massa. En beskärda del av KVPN-recepten. Ja, snacka om det. Mm. Nej, men jag tänker på, det är ju också den där med vetenskapens roll i vårt samhälle som ju har, vad ska man säga, en större bäring nu för tiden. En tro. Och så hellre respirator än böner och rökelsearmaturer, om man säger så. Ja, det räddar ju fler liv. Man sätter hellre tilltro till det. Ja, men det räddar ju också fler liv. Och det är klart att liv är ju något som man bara har ett utav, och det är klart att man vill ofta, de allra flesta vill ju leva ett tag till, va? Så att det Och jag vet inte om man ska säga det här inför kameran, men jag brukar säga så här att infektionsdoktorer, det är fantastiskt att vara infektionsdoktor, för då kommer folk, vi tar ju hand om kanske inte halsflussar och nageltrång och sånt där, utan det är ju mer avancerade infektioner, svårt sjuka människor som där dödligheten är väldigt, väldigt stor. Ja, ta lunginflammation med vanliga pneumokocker innan penicillinet kom, var ju dödligheten jättestor. Man tittar i dödsregister, vad heter det, kyrkböcker från 1800-talet, så det var ju lungsot, ungefär. Ja, va? Ja, ja. Och så nu kan man komma till mig istället, så pytsar vi lite penicillin, så blir man ju frisk. Jag säger att infektionsdoktorer är ju, vi har ju fantastisk möjlighet att kunna bota svårt sjuka människor som annars skulle dött. Och det är klart att man blir ju poppis. Det är ju, om du får en svårt sjuk och kommer till mig och blir botad, och så säger han, hade du tur, för annars hade du kolla vippat. Och du säger, det var en bra kille det där. Den livet på mig. Och så brukar jag säga så här, för att jag skojar till det, och säga, de som vi inte klarar, de klagar inte heller. Ja, det var ett rått skämt. Det var rått, exakt. Ja, precis. Ja. Ja, det är väl lite grann det här med liv till varje pris som är lite sådär... Ja, det där är etiken vad det gäller att ta hand om gamla människor, tänker du, att liv till varje pris. Ja, rent generellt. Rent generellt, så. Ja. Jag vet inte. Ja, det finns ju... Jag tror att Sverige är ganska... Det är en sån där som tänker mycket på döden och hur ska det gå för dig, Pelle?
Mm. Vad går du ut på där egentligen? Ja, ja. Och är det att du ska leva länge som är det viktiga? Eller? Mm. Ja, man kan säga att leva hårt, dö ung och bli ett vackert lik. Det är, visst, det är ju lätt att säga det när man är 30, eller 25 och 20 kanske. Fast ofta, jag tycker man ser det när folk blir äldre, att ja, man vill gärna vara kvar ett litet tag till också. Eller? Ja. Så att det är generella regler. Men det är klart man ska ha kvalitet i sin tillvaro. Ja, jo, men jag menar i den här prästlika rollen så att säga. Mm. Så. Ja, vad ni har att erbjuda är ju bot, så att säga. Ja, bot, exakt. Jo, då, nej, och jag säger väl, tackar väl nej till prästrollen kanske ändå. Däremot så tycker jag att vi har ju en offentlig sjukvård och det är liksom, det skickas en massa pengar till mig i slutet på åren, så det är klart man måste försöka börja göra ett bra jobb och liksom de som betalar min lön, det är ju patienterna. Eller åtminstone har betalat den med sin skatt. Mm. Så att det är klart man måste försöka sköta det där på ett bra sätt. Sen är det ju så här också. Nu börjar vi kanske bli lite väl filosofiska. Men en patient har ju inte riktigt förmågan att veta om den doktor man har träffat är bra eller dålig. Nej, det är ju det också. Man kan veta om man är trevlig eller inte trevlig. Eller så när man flyger. Ja, ja. Ja, precis. Ja. Vilka är det som sitter där framme? Ungefär, ja. Precis. Men de har skött det bra. De har skött det bra än så länge. Jo, ja, det är ju därmed bevis att de finns ju kvar. Det är värre med piloter än med doktorer. De som misslyckas, de snackar man inte så mycket med sig. Ja, ja. Ja, bra. Nu har vi djupt filosofiska. Ja, det har farit iväg här lite. Mm. Nej, men det är svårt ändå. Jag pratade med en innan jag skulle hit till dig idag. Så vilka frågor ska vi ställa nu den här gången? Jag säger, jag har massor med frågor, men jag vet ju om att det inte finns några svar på. Mm. Nej, det är så. Och det har ju med det här med behandlingar och hur man nu ska... Ja. Det är ju alltså att det finns ju såna här historiskt, så finns det ju såna här, vad ska jag säga, lyxalighetens slumper, va, när Fleming hittade, vad heter det, såg att bakterierna på plattan där han odlade bakterier dog för att det kom en gästsvamp och trillade ner på plattan, så det var ju liksom en sån här misslyckat, eller det hade kontaminerats utav gästsvamp. Och så såg man fasen bakterierna dör ju där. Det måste ju finnas någonting i gästsvampen som gör att bakterierna dör. Och så hittar penicillinet. Och jag menar att man ska ha sånt. Poängen med det som han gjorde var att han inte bara slängde skit. Nej, det var ju också klokt. Va? Men att ha en infektion som... Ja, men liksom, ungefär. Ja, precis. Men att ha en infektion som är 2 månader, 3 månader gammal, va? Och hoppas att man ska kunna liksom hitta fantastiskt bra antivirala läkemedel fort. Va? Man kommer säkert att hitta jättebra antivirala läkemedel mot coronavirus, men det kommer ju inte bli till nästa vecka. Det är, alltså, som tur har man ju inte remdesivir. Vi har det vi har nu. Vi har det vi har. Så sen är det ju det här med vaccin. De har ju pratat mycket om det här med hur immun blir man efter en infektion. Och de andra coronaviruserna ger ju immunitet. Va? Så att, men den är ganska flyktig och kort. Va? Och har jag en coronavirus den här vintern så kan jag få en ny kanske om 2 vintrar eller 3 vintrar. För immuniteten är inte som mässling att man har den resten av livet, utan att den är kortare. Mm, det är lite dystra nyheter där. Ja, men det är lite dystra. Och då resonerar jag så här, för det är ju mycket snack om vaccin också. Och vet jag är ingen expert på vaccin, alltså, absolut inte. Det finns de som är mycket kan mycket mer om det här. Men jag tycker att om man har en infektion som där själva infektionen ger ett ganska dåligt immunförsvar, hur fan ska man då kunna hitta ett vaccin som är bättre i försvar? Det känns sådär, så jag är lite deppig över det också. Utan jag tror att det måste skaka på plats det här viruset, SARS-CoV-2, så att det blir som ett av de här 4 andra coronaviruserna som vi har, som går runt i samhället då och då. Va? Det är liksom nya små utbrott varje vinter, men det blir inte så mycket mer än förkylning, och man måste ligga under filten ett tag och dricka honungsvatten och ta Alvedon. Men det, vi är ju inte där än, utan jag tror att
det, vad ska jag säga, sättet man har resonerat från Folkhälsomyndigheten, att vi måste på något sätt i lugn och ro försöka bygga upp en flockimmunitet med själva infektionen. Jag tror att det låter så logiskt, så att och vilket då egentligen motsägs utav resten av världen, som gör ganska försöker låsa in det, va, lust att stänga ut. Och jag vet inte, visst, lockdown tanken, ja, som vi får väl se hur det går. Sydkorea, ja, är ju jätteintressant nu, och de har ju på vilket helt, sätt då, tänker jag. Ja, de har ju helt fått ner smittspridningen i det landet. Mm. Men vad händer när de börjar jobba igen? Mm. Då börjar det om. Ja. Det är din teori. Det är min teori. Ja, vi får se. Jag hoppas de slipper det, men jag undrar. Ja, nej, men det som jag drar slutsatsen av det du säger, det är att vi kommer få dras med det här. Och ja, det kommer att fortsätta. Och det kommer bli, jo, det kommer fast det kommer att bli mildare och mildare. Det kommer att gå runt, ja, varje år, ett par år eller något sånt där. Och de här frågorna om när ska vi öppna igen och när ska det, ja, börja jag tror igen. Det är väl inte riktigt dags än, men snart börjar det nog vara dags. Åtminstone för Norrbottens del. Det är olika i olika, vad ska jag säga, delar av landet. Ja, alltså man ser Sörmland som har haft så jättemycket, och Stockholm också som har haft så jättemycket. De borde ju vara före oss vad det gäller immuniteten, men samtidigt så är de väl, det är ju inte kanske dags att öppna där. Men man ser ju hos oss, va, så antalet ska säga nysmittade, om man ser till de som blir så pass sjuka så att de måste ha sjukhusvård. Det är ju otroligt konstant. Det är ju samma hela slutet på mars, va? Hela april. Och, så det är liksom helt, händer ingenting med kurvorna. Det är precis lika många. Ja, take, och intensivvård också, va? Det ligger där 10, och så har vi kanske lägga 14, jag tror det var 11 idag som låg på intensiven. Ja. Och sånt. Så det ligger hela tiden helt konstant. Vilket då borde betyda, tycker jag, att det är ungefär lika många som smittas. För att de borde ju bli lika sjuka i februari som de blir nu i maj, va? Det vore ju konstigt om de skulle bli mindre sjuka nu i maj än i februari. För så snabbt går det inte. Men sen är ju virus och sånt där. De som, om du har ett virus som smittas runt och så slår det ihjäl typ MERS, va? 45% av de som, ja, de som blir smittade. Det är ju helt värdelöst för ett sånt virus, va? Mm. För att det är liksom, möjligheten att smitta vidare är ju inte så bra om man har slagit ihjäl sin miljö, livsmiljö. Va? Utan ett riktigt, riktigt välanpassat virus, det är ju ett sånt som inte gör så vansinnigt mycket skada. Men har ändå bra förmåga att smitta vidare. Mm. Och därför så är det väl så att andra vågen utav SARS, det borde ju bli mildare. Dels därför att du har en andel i befolkningen som är immun. Men sen tror jag också att om det finns skillnader i viruspopulationen, hur pass ilsken infektionen är, så borde det vara de snällare viruserna som överlever bättre. Därför att de har inte slagit ihjäl sina värdar. Nu är det väl ganska konstant. Man tror ju coronavirus att det är inget större, alltså det händer inte så mycket med det viruset. Det evolverar inte så jättemycket. Ja, men man skulle kunna tro det i alla fall. Hoppas i alla fall. New York, Chicago, Stockholm, förlåt, Helsingfors. Mm. Men nu har vi Norrbotten här. Oj, jag fick... Det är lite torr luft här inne. Jag tror inte det. Nej, men i Norrbotten finns det 250 000 människor. Ja, ni har konstaterat med sporadiskt testande och med de som har kommit in ungefär 200... Ja, just det. Hur var det? 276 tror jag det var till idag. Ja. Det är en promille där då. Man kan väl kanske hoppas i alla fall att vi har tvåsiffrigt vad det gäller genomgången infektion och immunitet och sånt där. Och att vi inte ligger allt för långt efter Stockholm. Det är otroligt spännande när vi börjar kunna, och förhoppningsvis så blir metoderna också bra nog att kunna, alltså det heter då serologi, man mäter antikroppar i blodet. Ungefär som jag tar blodprov på dig och man mässlingar, du har haft mässling när du var liten, så kan man se om du har haft coronavirusinfektion. Och, men där är vi inte än. Nej, men ja, snart. Jättesnart. Och vi hade ju en metod som det är väl 3 veckor sedan snart tror jag som man körde test på det där, va. Och
Men den höll inte riktigt måttet, va? Den hade väl kanske dugt, men den var för dålig, så då hade man varit tvungen att köra om de negativa proven och sånt här, och det var mycket stök och bök, och vi hade en väldigt noggrann mikrobiolog där som inte vill släppa till innan hon är nöjd med proverna, vilket ju är givetvis helt rätt, va, att göra på det viset. Men till att börja med nu så ska vi titta lite grann, tror jag, redan nu i veckan på genomgången infektion hos personal. Vi kollade mest på sådana här särskilda boende som har haft fall. Alltså inom äldreomsorgen. Och så sen ska vi börja kika på personal på regionen som har jobbat på de här avdelningarna med mycket covidfall. Och se om det har slunkit igenom där. I Stockholm var det väl så att det kanske inte var så stor skillnad på vårdpersonal och folk ute på byn. Vad det gäller hur smittade de var. Och så sen får man väl börja titta på befolkningsstudier sen också. Då, om vi ska göra det själv, vi har planerat att göra en befolkningsstudie själv också. Då får vi väl se, det låter lite grann också som att man kanske från federalt håll har tänkt sig göra befolkningsstudier över hela landet. Och då vet jag inte, man kan ju åka snålskjuts på det också. Va? Annars så tittar vi på det själv. Inom någon månad då, eller vadå? Ja, jag skulle tro det. Uh-huh. Jag skulle tro det, att man kan börja titta på kanske, och vi får ju ha lite statistiker. Och då hoppas du att jättemånga har haft det. Ja, ju fler desto bättre. Mm. Absolut. Oj, det är liksom, ju fler som har haft covid desto bättre. För då kan man... Ja, och det är ju också mycket snack. Kan man räkna med att de är immuna? Kan de få tillbaka infektioner och sånt där? Ja, visst. Alltså, det vore ju jättekonstigt. Alla andra infektioner ger ju immunitet. Mm. Även om det inte är liksom fantastisk immunitet som räcker i flera år. Så nej. Nu kommer det att fungera. Jag har en sista fråga till dig. Och nu är vi tillbaka i filosofiträsket. Ja, nu är vi där igen. Ja, precis. Det var mycket filosofi idag. Ja, jag är ju så. Nej, men jag ställde samma fråga till Björn Diamanter, pensionerad läkare som var med i kanalen tidigare. Du har ju själv pratat om virus och i formen av att det är levande. Ja, just det. Ja, men egentligen så alltså det där är väl det där är ju det, nu är det, nu, pratat, nu snackar vi filosofi här, eller hur? Viruset, en bra taktik för ett virus, ja, och så vidare. Exakt, jo, man så pratar, igen, pratar om virus som om det liksom agerade med en, att det hade en egen vilja och framfart i tillvaro. Det är det egentligen inte är, utan det är ju egentligen bara en samling gritämnen som kan koppla in sig i en, för att det kan ju inte föröka sig själv, så att säga, ett virus. En bakterie kan ju föröka sig själv, eller en mikrosvamp, va, och så vidare. De kan ju göra nya bakterier och så. Men ett virus måste in i en värdcell för att liksom koppla in sig i DNA där och liksom slå på en produktion av nya virus. Så att det är inget levande väsen. Alltså, även om man gärna... Det blir ju lättare att se det som något som har liv. Men det har det inte. Åtminstone vill man ju påstå att det tar det sig krävs, via det levande. Och ja, det tar sig via det levande och kan föröka sig. Så att och så virus har ju med människor... Något skumt är det. Och, nej, men virus, det finns ju i alla djur, däggdjur och så vidare, har ju sina egna virusar, och en del kan hoppa över mellan olika arter och även träd. Och ja, träd och virus, det vet jag inte. De kan ju ha andra infektioner. Men just virus, och det finns ju då som hävdar att det där är ganska väsentligt för evolutionen också, virusinfektioner, att det kan liksom påverka så att man får genetiska förändringar som då kanske oftast är sämre, att det blir dåligt, men plötsligt kan det bli bättre, va? Och då liksom är det ju survival of the fittest hos den person som råkar haft ett virus som gjorde en mutation och fixade någonting så att det blev någonting som blev bättre. Så att det diskuterar man. Och det finns ju fantastiska virus som är så otroligt väl anpassade till människan. Jag är framförallt väldigt förtjust i till exempel vattenkoppor som smittar. Varenda unge i hela världen får vattenkoppor. Mm. Det är liksom nästan mycket osannolikt att man inte ska haft det som barn.
Och så kan man smitta ner andra ungar där när man är lite. Men skulle man då misslyckas, ja men när man då blir gammal och farmor och farfar, så får man bältro, så kan man smitta ner sina barn. Så att det liksom, och det slår inte ihjäl, väldigt, väldigt sällsynt att det slår ihjäl och något sånt där. Va? Så att det är sådana här viruser som vi har haft i miljoner år. Visst har ett litet märke här i pannan? Ja, du har haft bältros eller? Nej, utan när jag var liten hade jag en enda vattkoppa. Ja, en vattkoppa. Ja, just det. Ja, men det hade ju tur då. Det kommer visst tydligen också undan rätt billigt berätta. Jag minns faktiskt, jag var hos mormor där. Jag var liksom, hade bara några enstaka. Det var min kusin Åsa tror jag som var sjuk först. Och så. Sen fick jag det där. Eller om det var tvärtom, jag minns inte. Men, ja, men det är liksom märkligt att den här, ja, vi, om man ser det som levande eller döda ting. Alltså, men virus ändå kan anpassa sig så väl till en art, va? Ja, så att man kan liksom fortgå. Men det är ju samma vattkoppor nu som det var för 1000 år sedan. Och barnen fick det. Ja, men, visst. Och tydligen var jag immun. Ja. Tack vare ja, den du säger, där den där lilla plompen. Så det är intressant. Det finns mycket spännande inom den medicinska vetenskapen. Ja. Så är det. Och just covid eller SARS-CoV-2, där kan vi ju väldigt lite. Men det är ju också, vad ska jag säga, kunskaps... mängden av kunskap som läkarvetenskapen eller medicinen skaffar sig exploderar ju vad det gäller. Jag menar, alltså redan nu finns det ju så mycket vetenskap skrivet om covid-19 så att det finns inte en chans för mig att sitta och läsa in mig på det. Det går inte. Så att, teorierna är många men svaren är få kan så, man ja, säga. Ja men så är det ju. Vi kommer ju att veta mycket, mycket mer om det. Ja, det vet ju otroligt. Alltså det är därför det är lite kul med att vara med på de här intervjuerna med dig. För att det ska bli skitskojigt att se de här. Du får inte ta bort dem med ett halvår. Då vill man gå in och kolla. Vad sa jag egentligen? Ja, och så kan man säga, men vad fasen? Hur kunde jag säga något sånt där? Det vet vi ju att så. Det var ju inte sant. Och det pratade vi också om från början. Exakt, man är lite på från början för att man kommer med förklaringar och sånt där, men när det ska liksom utvärderas så kommer alla säga vad fan, sen visste de inte bättre sånt ja, där. Du sa också i första intervjun att hur du än kommer att göra så kommer du ha gjort fel. Fel, ja men absolut, ja, och så är det ju. Ja. Så sen får man hoppas att det inte blir tokfel. Ja. Jag vet inte vad det blir för rubrik på det här, men det, nej, får hitta på status quo verkar det som. Förhoppningsvis blir det väl lite lugnare under sommaren. Vi tackar så varmt. Ja, tack själv.